Vad är det för beslut ni har fattat idag och vad innebär det? Idag har vi fattat beslut om att avsätta 400 miljoner till den humanitära katastroffonden och 250 av dem ska användas till kampen mot ebola. Och direkt nu så är det 100 miljoner som kommer gå till UNMIR och 20 miljoner till regionala organisationer. Och det är väldigt viktigt att vi får loss de här pengarna väldigt snabbt, därför att det är en katastrof som måste begränsas. Den sprids dag för dag och här måste de här resurserna komma fram så absolut snabbt som möjligt. Jag tycker att Sverige ger väldigt mycket förhållandevis. Varför gör vi det? Ja, dels därför att vi har möjlighet och dels därför att situationen är så oerhört dramatisk och man har inte hört ett liknande larm vad det gäller sjukdomar på det här sättet någonsin tidigare, så att vi måste göra så gott vi kan och så snabbt som vi kan också. Allt annat vore oansvarigt. I och med dagens beslut så är det inte bara pengar vi ger. Vi kan även skicka en kompetent person. Ja, det var ju bestämt sedan tidigare, men vi är otroligt glada att Anders Nordström nu kommer att vara en spindel i nätet för att samordna insatserna och se till så att verkligen den mest effektiva hjälpen kommer på plats. Och Anders har ju väldigt god renommé och den här nyheten har tagits emot väldigt väl utav resten av världen. Anders, vad är det du ska göra lite kort? Jag ska arbeta med den globala koordineringen då, att säkerställa att den politiska insikten som nu finns också omsätts i resurser och att de resurserna kommer ut till de här tre länderna på ett effektivt sätt, att vi matchar behov med resurser. Så jag har redan nu talat med åtta regeringar redan kring vad man gör, vad man tänker göra och se till att vi får en bra koordinering på detta. Så jag kommer att arbeta lite grann som en högre hand till han som utsedd då utav FNs generalsekreterare för koordinering av ebola-responsen i världen, David Nabarro.